Hur känns det? Det känns fantastiskt tycker jag. Känner mig stark. Har det åkt gått bra faktiskt? Har du åkt Nattvasan innan? Nej, det här är väl första gången det är 45an tror jag, så det är första gången. Är du mörkrädd? Nej, jag tycker att det går bra faktiskt. Lampan slocknade ett litet tag, men det funkade ändå. Vad är ditt namn? Johan heter jag. Efternamn? Stenis. Och kommer du från? Jag är från Mora här. Ja. Det är jag. Så är det. Ja, men nu är det nog dags att åka vidare. Jag tror att min bror har stuckit före mig. Ha det bra! Ja, hur känns det? Det känns bra. Bra. Nu har vi 16 km kvar. Det är så långt. Jag tror det. Har ni åkt Nattvasan innan? Jag åkte förra året. Jag har inte åkt, jag första. Då var det kallare, så nu är det lagom. Och nu kör vi halva. Vad heter ni? Lisa Lindström. Och Per Lindström. Ifrån Nivsta. Det är kontrollmål där.